Anneli, näst sista. Jävlar vad tajt du fick till det här på denna dina där nu. Den var riktigt tajt den. Oj. Men ändå orkar. Då får du träna på det. Men ni vill inte lära sig något mer. Rätt inställning, Julia. De som kommer. Nej. Håll! Bra! Hade det där kommit en sekund tidigare hade det blivit super! Du kommer få till det här. Ja, man ska också vara i 3 månader. För jag slapp inte bli det om 10 månader. Jo. En hel månad. Nu, Ina! Bra! Gjorde du det? Jo, vad är det här då? Om du kommer här och så gör du ett framförbyte här. Där. Och så gör du ett framförbyte till. Jag kommer inte annat på det. Det går inte till. Så jävla roligt. Det är precis som tonåring. Vi brukar säga det. Nu kommer tonåringen fram, brukar vi säga. En gång till. Jag skulle bara bli arg. Man ska inte... Känner du det jättekonstigt? Typ som man ska inte känna. Ja! Nej. Det är också ett värde. Om man med en 14-åring och göra så här och de överlistar dem lite grann. Typ så. Det kommer inte sånt där. Jag gör liksom... Jag vill ha honom. Då får jag bli kär med sådär. Jag blir kär med det döttrar direkt. Okej. Det var bara en gång på vägen. Det var bara en gång.